Så här bilden visar tre figurer som består av prickar. Figuren bildas enligt ett mönster. Fler figurer kan bildas enligt samma mönster. Hur många prickar har figur 4? Och då tänker jag först att jag tittar på den här första figuren. Om jag färdiglägger den lite snabbt. Blå här. Sådär. Så i nästa figur så har jag de här prickarna. Som jag har från figur 1. Sådär. Men sedan så ser jag att jag ökar på med en prick på varje ställe här. Där är en prick, där en prick och där är en prick. Så vi kan rita dem i den här kratschiga färgen. Sådär! Så Så i nästa figur så har vi de här blå figurerna. De är blå prickarna. Sådär! Och så sen hade vi de där då. Så, och så sen tar jag en ny färg. Sådär. Så det verkar ju vara så att här så ökar med 3, och där så ökar med 3. Och då borde jag i figur 4 här då. Då borde jag öka med 3 då också. Så om jag vet hur många prickar jag har här, det är bara att räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Så i nästa figur så ska jag ha tre till, alltså borde jag ha 14 stycken. Så hur många prickar finns det i figur 4? Jo, det borde finnas 14 stycken då.